Detta är ju allmosor. Småpengar, växelpengar. Om man verkligen vill hjälpa, då upphör man med vägsaltningen. Och då sparar vi 30 miljarder per år. 30 miljarder. Det är grejer det. Till skillnad från de 90 miljoner som postkortslotteriet skryter med. Det är också växelpengar i förhållande till 30 miljarder som vi spar åt samhället om vi inte saltar våra vägar. Det är det ni ska lära er.